Talman, kommissionär, den finansiella och ekonomiska krisen har visat att vi i Europa måste kunna agera gemensamt. Vi ska vara glada över att Europa har haft och har euron, inte 16 olika valutor. Det har mildrat de svåra tiderna. Det var först när euroländerna möttes i Paris i höstas som krisen kunde stabiliseras och en återhämtning kunde starta. Därefter har de globala insatserna följt med G20-mötet som var starten på något nytt, en värld där världens stora länder möttes på likvärdiga villkor. Talman, vi har nu att se till att vi står bättre rustade nästa gång krisen står till. De direktiv som behandlas idag är viktiga och jag tycker de är balanserade. Vi behöver en större öppenhet och insyn på marknaden, större möjligheter att agera över gränserna, en förbättrad tillsyn. Vi har också att bekämpa protektionism och i mitt tycke stödja frihandel. Vi har också att begränsa risktagandet och stoppa överdrifter. Den fria marknaden behöver också sina ramar och regler. Det kan jag som liberal också givetvis hålla med om. Dock, fru talman, ska vi akta oss för att överreglera. Den risken finns i den sinnesstämning som nu råder. Låt oss inte glömma att marknadsekonomin skapar välstånd. Tack.